snöar det hemma hos er också. Mm, det är så fridfullt med snö tycker jag. Precis som det ska vara på julaftonsmorgonen. Så här lugnt och stilla. Gud, jag har inte gjort färdigt alla mina julklappar än. Nej, jag har inte ens skrivit rim på. Se, det är ett par brallor till Allan. Tänk på något som rimmar på bena. Tjena. Hej, Allan. Kolla, kom. Hör du med dig bullen? Mm. Nej, men hej, bullen. Hej, Sam. Hej, Allan, vad du har gått med dig. Gullan, ja? Nej. Skulle den här fan ut? Det var snällt ändå tycker jag. Gud, fryser du inte att vara så där tungklädd? Nej, det är tufft att gå så här. Har du? Jag skulle vilja ha en isglass. Finns det någon isglass? Men du tar en kopp varm te istället. Ja, det är förstås något. Om du håller på att tjata då så kan jag väl ta en kopp te. Jag gör det. Där, nu känns det nog mycket bättre. Gå ur på det. Nej, ja. Vad har du där för något? Nej,
Han var inget särskilt, Pernilla, precis som han... Lägg av! Det är en tjej! Har du sett på bullen? Nej, vilken söt liten tjej! Har alla fått en fästmö? Den är inte alls min fästmö. Får jag korten nu? Vem är då? Men det är bara en vanlig säng. Det är bara helt enkelt vanlig säng. Ja, men säg vem det är då, så får du kortet. Vem är det? Hon heter Gunnel. Gunnel heter hon. Får jag korten? Nej. Men lilla Gunnel i kärlekstunnel. Lägg av, vad barnslig du är. Ja, tror du. Nej, det är faktiskt inget roligt, Pernilla. Kolla, det blir tecknat. Det är tecknat, vackert. Vad gör du för något? Bakar. Ska bli pepparkakshus. Vill du vara med? Nej, kan jag tro något sånt. Jag har massor med prylar att göra. Jag har viktiga prylar på gång här. Ja, sluta. Kan jag testa lite, en liten stund? För det tar inte lång tid det här, va? Nej, det är inte farligt. Här har du kabel, och så har du deg, mjöl och allt finns där. Och så måste du ha den här fina kockmössan. Ja. Bakar, ska det vara fin. Okej. Så, vet du hur man gör nu då? Självklart. Bra. Hur gör man? Först kör som jag, kavlar ut en sån här tunn. Ja. Och sen ur den så får du skära bitar då, som väggar och tak och allt vad du vill ha. Ja. Så här fint. Men vänta ett tag, det här kommer ju ta lång tid. Det här tar ju 100 år. Jag vet vad vi gör. Vi tar den här burken bakpulver och lägger på istället så här. Så går mycket fortare. Så. Alla, är du... Jo! Du måste ha kavel alltid, du kan inte bara... Kavel också, okej. Alla! Ja, men hämta ett tag, Pernilla, det här är väldigt superprylla. Det kommer hända prylla här. Va? Kolla, kolla vad var jag sa. Pernilla, kolla, kolla. Jag sa ju att jag kunde. Titta. Kolla, kolla. Det är nog skumt med det här. Jag tror det är ett fall för kommissarie Snok. Get it together. Julklappar här under granen, va? Jag menar, det är inga andra presenter. Jag har inte en aning om. Det är nämligen Pernillas födelsedag idag. Hon ska få den här tårtan sen. Jag ska hålla henne på sträckbänken ett tag först, tänka. Det ska nämligen bli en överraskning. Håller du på med? Nej, jag håller inte på med något särskilt precis. Hörru, det är ingenting du har glömt idag. Glömt? Ja. Nej, tror du inte. Ska det är ingenting jätteviktigt som du har glömt. Nej, tror du inte. Se nu, 17 var förra gången då blir det. 18 idag. Nej, vänta Pernilla, inte den 24 idag. Inte den 18, den 24 är det idag. Ja, jo just det, den 24 idag. Ja. Den 24 december. Säger det inte det någonting? Födelsedagen? Ja! Dagen innan Jesus födelsedag, just det, det är en väldigt speciell dag för en väldigt speciell person, just det. Just det, och imorgon så är det Jesus speciella dag. Ja. Men idag så är det en annan mycket speciell dag, nämligen... Julafton! Torka allt mitt hår. Men jag får bara hälften av vad jag ska ha för jul.
Vilken mästerverk alltså. Kolla, alla årets bästa rockplattor. Och så Pernillas överst. Och så massor med bananer och grädde och mums emellan. Och sen käkar man ju direkt på plattorna så här, så man behöver ingen disk alltså. Och njuter själva överraskningen hörni. Jag har nämligen bett några av Pernillas polare komma hit och göra världens superbryl alltså. Tjena bror, tjena. Jo men där är de ju. Skynda er, kom hit. Pernilla, kom då, kom.
Mustang. Come on, guys. Wow. Woohoo! Seven. God jul, hyvää joulua. Vårt julprogram heter Lyss till sången Lapplands stämma och det berättar om tre barns resa i tomtelandet i finska Lapplands fjällvärld med sina renar och norse. Och efter det här programmet ska vi till Åbo som traditionsenlig påbjuder i direktsändningen Julefrid. Lauloi Lappi lapsellensa on meidän jouluohjelmamme nimi ja se kertoo kolmen lapsen matkasta Lapin sinihämöisessä kaamoksessa tunturien halki lasten juhlaan Rovaniemelle. Ja tämän ohjelman jälkeen Suomen Turku julistaa suorassa lähetyksessämme perinteen mukaisesti joulurauhan.